Välkomna till ett lite ombytligt Spanien där vi är och kör Toyota GR86. Toyotas senaste bil i serien av GR eller Gazoo Racing sportbilar. Tidigare har vi ju Supran och GR Yaris i att förväxla med den vanliga. Det här är då en liten, lätt och är tanken lite billigare kupé med bakhjulsdrift som huvudattraktion. Hur är det här inne då på Toyota GR86? Ja, det är ju tänkt att vara en lite billigare modell än GR Yaris och då den BMW-besläktade Supran. Så det är lite enklare här inne. Med det sagt, vi sitter i en lite högre spesad prototyp. Och det är rätt gott om Alcantara, vad jag tror är konstläder. Men också lite plastigare detaljer här på instrumentbräda och så. Men bilen är inte färdig och homologerad för EU än. Det kan komma att ändra sig. Men med tanke på att den redan är släppt i USA och Japan när jag sitter och pratar med er här, så kommer det nog se ut så här även på den färdiga bilen. Och vet ni vad? För mig gör det inte så mycket. Det är inte en lyxinteriör som ska locka på en sån här bil. Det är ju körupplevelsen trots allt. Men man sitter bra. Det är trevliga stolar. Jag är ganska smal, 1,75. Sitter jättebra i den här stolen som är lite skålad och så. Man ser också faktiskt på tilläggas rätt bra ut i bilen. Visst, den här A-stolpen är kanske lite i vägen. Men jag har varit med om en del andra bilar, nyare bilar då, där det är minst lika illa. Och jag kanske är lite för hård. Men det bör tilläggas ändå. Bakrutan ser man i alla fall rätt så bra ut igenom. Och bör tilläggas om man jämför den här bilen med den enda riktiga konkurrenten kanske, som också är bakhjulsdriven, Mazda MX-5. Det finns ett baksäte. Men det är nog typ för små barn bara, så att det är ingen riktig fyrsitsare. Ja, nu sitter vi och kör automaten på vanlig väg och hur känns det? Ja, rätt trevligt så här på små spanska bergsvägar. Det är ingenting att anmärka på, det är en vanlig automatlåda. Om du av någon anledning kanske inte kan köra manuell låda så tror inte jag du kommer bli jättebesviken. Bilen har ju då 3 olika huvudsakliga körlägen. Förstås normal och sen det vanliga sportläget då som man förväntar sig i en sån här bil. Som ändrar displayen lite, gör röda detaljer för det är ju racing, eller hur? Och sen så trackläget då du stänger av traction control och alltihopa. Eller antispinn, antisladd då. Och så blir varvräknaren lite annorlunda, den blir horisontell på displayen. Och på just den här då automatlådan växlar lite senare förstås. Eller om man kör paddlar så är det ju ingen skillnad. Styrningen, den är riktigt trevlig, den är väldigt direkt, precis, det är ingen vaghet i mellanläget och det är inte att servon kommer och går lite sådär. Den är tung för att den är så pass snabb utväxling, men jag tycker ändå det känns bra. Den är inte jobbig att parkera heller eller ta sig runt på snäva gator här i Spanien eller så. Det har jag provat. Den känns rätt så väl avvägd. Ja, är den något piggare då? Känns den där extra 35 eller vad det är, hästkrafterna? Ja, det gör det faktiskt. Framförallt är det ju vridmomentet man känner av på låga varv och så. Det känns faktiskt piggare och trevligare att köra så här. Omkörningar går fint. Visst, man växlar ju fortfarande ner några växlar. Men det går rappt och fint med automaten och förväntar jag mig om en liten stund även manuella lådan. Då är vi på Park Motor Castellolli för att prova vad den här går för på riktigt. Ja, hur känns den då på banan? Den känns mycket bättre än att köra på gatan förstås. Det är ju här den hör hemma, precis som de säger. Och nu när vi kör den manuella så är det ju uppenbart, det är ju det man vill ha.
kunna växla själv, häl och tå, allt det där. Växellådan säger Toyota själva att de har uppgraderat synken särskilt på 4:ans växel för att det ska vara lite finare att växla och sådär. Vad jag har hört, jag ska ju medge att jag har inte kört den gamla sådär jättemycket, men jag har meckat lite med växellådan. Och jag tycker nog inte riktigt det är växlingen som var det tokiga med den gamla, utan det var kopplingen som var det dumma. Och den är faktiskt riktigt fin. Kopplingspedalen känns progressiv, den är lätt att använda, ingen svårkörd bil. Och det är ju också bra på gatan. Men särskilt då på banan när man ska växla lite rappt. Så att, nej, jag är rätt nöjd. En sak som lite stör mig och som blir väldigt påtagligt när vi ligger och kör så här. Bilen låter ju egentligen inte så mycket om motorn. Men därför har man en liten mikrofon som spelar upp motorljudet in i kupén så här. Och visst, den låter bättre än den gamla brummande 2-liters boxen i föregående generation. Men jag vet inte riktigt om det här... Det skaver i mina öron när jag hör att det är det här syntetiska. Men förstås, det här har även Porsche numera eftersom alla bilar har partikelfilter som stryper sången. Så att man får nog leva med det, tror jag. Ja, vad blir slutsatsen då? Det är en körglad bil som är lite förbättrad från den tidigare. Inte för mycket, väldigt lagom kan man säga. Är den ett bra köp? Ja, vi vet ju inte priset än, men tanken är att det här ska bli den billigaste GR-bilen, så det kan nog bli ganska bra. Problemen, det är några små saker som skaver, som utsläppssiffran och skatten som kommer med den. Allt det där, det skriver jag om i tidningen. Läs nummer 26 av Automotorsport.